hela dagen att jag hey. Mer räken. Ja, tjena. Hej, nu ska vi köra. Nu ska vi gå för berget. Nu kör vi. Fjantig. Vadå fjantig? Det är ju du som är med på videon. Ja. Du. Det var ju du som sa att du skulle göra. Jag ska gå upp för ett berg. Nej. Du ska gå upp för ett berg. Ska man ta de svåra vägarna? Ja. Jag tar den svåra. Vi tar ju den lätta vägen. Jag tror jag tar den svåra vägen. Ja, vi går ner för igen. Vi går ner igen. Ja, vi måste gå ner för att vi... Ja, men det är bara att klättra. Ja, man kan gå in här. Går in. Ska man gå in där? Fasen. Eller är det meningen? Ja, det Det var ju dagens träningspass. Nu får jag rulla ner för trappen och sen. Ja, en koja. Finns det en koja här? Ja, den går vi upp på. Den var ju nice. Ja, den var ju väl. Man kan se det här hopptornet härifrån. Man kan se badet där hopptornet ligger här. Jag tror man kan se Örsviken här. Jag bor nära hav, ja. Där är det. Jag är ju blind. Gud vad kul vi ska ha dig. Japp. Ska man hoppa ner där? Japp. Nu hoppar vi. Han dog. Är det? Den håller för 5. Den håller väl för 500 kilo eller? Nej. Vad fasen tror du? 700, eller jag menar. Ja, man kan få plats med 700 pers, men den orkar inte 500 kilo. Jaha, så ett barn kan väga en miljon. Ja, alltså den tar inte. Man kan inte sitta i den för att pajas den. Men man kan vara 2 perser. Alltså. Ja, men det är klart. Man kan vara typ 100 kilo i den. Seriöst? Det finns massa spindlar och sånt. Du, Alexander, gick på det. Du kommer dö. Det där huset. Det är hopptornet, Lova. Va? Är det här hopptornet? Det. För det är så. Ja. Ja, ja, det är faktiskt det jag hoppar ifrån. Alltså jag landade ju. Jag hade bara photoshoppat det jag hoppade ifrån. Så det var egentligen när jag hoppade. Jag bröt ju nacken och benet och andra ben. Ja, för jag hade badkläder. För jag byggde ett hav av vass. Du är körd. Vad roligt att du kom hit. Va? Roligt att du kom hit om du körde. Ha! Du kom hit och du blev körd. Ha! Ja. Ja. Jag vet inte. Eller det här får man vara. Men det är grannarnas skit. Ja, Alexander, vi använder polisen nu. Hej då, jag ska säga hej då. Hej då. Jag ska använda polisen. Jag kommer tillbaka senare. Hej då. Så, hej. Nu har jag ringt polisen och han är inte här nu. Så han är i finkan. Lova, filmar du? Nej, jag det gör. Okej. Okej. Hej då, det var roligt att filma, men...